Podden Zodiac del 9. Den här podden görs i samarbete med Nextory.se Nextory är en prenumerationstjänst för ljudböcker och e-böcker. Om ni går till Nextory.se kampankod- och skriver in koden mord så får ni 30 dagars gratis access till Nextory. Där finns ett antal andra böcker och jag vill rekommendera en bok av Gunnar Wall. Han har varit med i min podcast Palmemordet och en bra introduktion till världens största olösta mordfall. Om ni gillar Zodiak så gillar ni Palmemordet. Är just Gunnar Walls bok Mordgåtan Olof Palme. Och när ni har läst den så kan ni lyssna på min podcast. Eller börja lyssna på min podcast Palmemordet. Och läs sen Mordgåtan Olof Palme och Gunnar Wall. Men det är en bra introduktion till fallet. Vi är mitt i fallet Sherry Joe Bates. Och då ska ni veta att Sherry Joe Bates, som ju var en perfekt mönsterelev på alla sätt, hade en pojkvän som också var en perfekt mönsterelev som hon skulle giftas med. Han bodde inte i Riverside, men de hade ett gulligt distansförhållande och de hade precis förlovat sig. Och... Eh... Hon hade nyligen förlovat sig med honom då så det kan ha varit en annan pojke som trodde att han har en chans med Cherry o som då blev väldigt besviken när hon förlovade sig. Som ni märkte lämnade Cherry os mördare en massa spår efter sig. Vi hade hårstråna, vi hade hudavlagningar- så alltså det finns en DNA-profil för Cherry os mördare och vi vet inte om den stämmer med DNA-profilen för Zodiac som kommer från Exorcistenbrevet om jag minns rätt från någon som har slickat på igen kuvertet Exorcistenbrevet. Men vi vet att den här mannen som Riverside polisen misstänker, han har DNA-testats mot Sherry eh, Jones mördares DNA och det stämde inte. Det här mordet väckte enorm uppmärksamhet i Riverside. Det blev en väldig utredning om mordet. Det var länge Riversides enda olösta mord. Men om ni försöker titta på det idag så upptäcker ni att gängvåldet har kommit till Riverside och nu finns det massor av olösta mord där. Ungefär en månad efter mordet så blir allting mycket konstigare. Det här är det som senare kommer att väcka intresse hos Zodiac-utredarna. För den 29 november 1966 så skickas Tre brev. Förlåt, två brev. Båda är fotostatkopior av ett original. Det ena brevet skickas till den lokala tidningen The Press Enterprise. Och den andra skickas till mordroteln. Breven har inga frimärken på sig överhuvudtaget. Men de kom ändå fram. Och följande står i brevet. Rubriken är bekännelsen och under står det Av och så är det bara ett streck där man kan skriva sitt eget namn. då kanske. Och det här är texten, allting är skrivet i stora bokstäver. Hon var ung och vacker men nu är hon sönderslagen och död. Hon är inte den första och hon blir inte den sista. Jag ligger vaken på nätterna och tänker på mitt nästa offer. Kanske den där snygga blondinen som sitter barnvakt nära den lilla affären och går ensam i den mörka gränden klockan sju varje kväll. Eller kanske den välskapta brunetten med blå ögon som sa nej när jag frågade henne om en dejt i högstadiet. Kanske Ingen av dem. Men jag ska skära av hennes kvinnliga delar och hänga dem där hela staden kan se dem. Gör det inte onödigt lätt för mig. Håll era systrar, döttrar och fruar borta från gatorna och gränderna. Fröken Bates var enfaldig. Hon gick till slakten som ett lamm. Hon kämpade inte ens. Men det gjorde jag. Och det var roligt. Först drog jag ut kabeln från motorn. Sen väntade jag på henne i biblioteket och gick ut två minuter efter henne. Batteriet var dött då och jag erbjöd henne min hjälp. Hon blev glad och ville gärna tala med mig. Jag sa att min bil stod längre ner gatan och erbjöd henne skjuts. När vi hade gått en bit sa jag att det var dags. Hon frågade mig, dags för vad då? Jag sa att det var dags för henne att dö. Jag tog tag om hennes hals med handen över hennes mun och i den andra handen hade jag en liten kniv mot hennes hals. Hon gav sig av frivilligt. Hennes bröst var varmt och fast under min hand. Men jag tänkte bara på en sak. Hon fick betala för att hon nobbade mig i alla år. Hon dog hårt. Hon gnällde och skakade medan jag ströp Hennes läppar vred sig. Hon skrek en gång. Och jag sparkade henne i huvudet så hon skulle vara tyst. Jag stack kniven i henne och den gick av. Jag avslutade med att skära av henne i halsen. Jag är inte sjuk. Jag är galen. Men det kommer inte att stoppa spelet. Det här brevet måste publiceras så att alla kan läsa det. Det kanske räddar den där flickan i gränden. Men det är upp till er. För det ligger på ert samvete och inte mitt. Ja, jag ringde det där samtalet. Det var bara en varning. Ta er i akt. Jag följer efter era flickor nu. Och det var alltså Brevet, obduktionsrapporten för Sherry Joe Bates är offentlig och ligger ute på nätet. Man kan konstatera att den här bekännelsen, som den kallas, innehåller ett antal fel. Fel 1. Sherry Joe Bates dog inte utan en strid. Fel 2. Hennes hals var inte avskuren. Fel 3. Bara en artikel säger att det hördes ett skrik. En annan artikel klargjorde att det var två skrik. Fyra, Det går inte att greppa någon över halsen och munnen samtidigt som gärningsmannen beskriver eller brevskrivaren beskriver. Det finns ingenting i det här brevet som bara mördaren skulle kunna känna till. FBI påstod senare att bilfelet inte var känt men Press Enterprise, den lokala tidningen, hade rapporterat bilfelet i detalj långt innan det här. Det här är ju en månad efter mordet. Om Bates mördare hade en koppling till henne, till exempel om han var en expojkvän, så kanske det var ganska listigt att skriva sånt här brev som ser ut som att det kommer från en galen seriemördare. Men varför göra så många fel? Allt verkar tyda på att den som skrev bekännelsen inte mördade Sherry och Bates. Han visste inte ens särskilt mycket om mordet. Han hade faktiskt kunnat veta mer om han hade läst alla artiklar om mordet. Men mordet på Sherry Bates var redan ett kallt fall när bekännelsen kom på posten. Och fallet var ännu kallare när Paul Avery blev varse om den möjliga förbindelsen mellan Sherry och Bates och Zodiac långt senare. Folk i Riverside hade spekulerat i möjligheten Hartnell och Shepard hade knivhuggits vid Lake Berryessa. Precis som Sherry Bates. Zodiac hade lämnat militära fotspår vid Lake Berryessa. Och här var det ett militärt armbandsur som hittades på platsen. Det fanns ju också ett hälavtryck här i Riverside från militära skor. Avery kände igen en bra historien när han såg den. Och han påpekade att Cherry-O-Bates mördare hade skrivit ett underligt brev. Precis som Zodiac. Men det här är också en ganska tveksam koppling. Zodiac var inte den första mördaren som skrev till polisen om sina brott. Redan Jack the Ripper hade gjort det på 1880-talet och det har säkert hänt för det också. Zodiac var däremot först med att så framgångsrikt marknadsföra sina brev till polisen och allmänheten. Hans koder, hans satir, hans hot, allt det gjorde fallet Zodiac unikt. Eller GÖR fallet Zodiac unikt. Zodiac vill ju ofta framstå som väldigt smart medan Bates gärningsman erkänner att han är en dåre. Å andra sidan hade ju Zodiac bett om hjälp i brevet till Melvin Belli som vi tog upp nyligen. Så det finns ju klart vissa likheter mellan bekännelsen och Zodiacs erkända brev. Alltså de breven som Sherwood Morrill tyckte har skrivits av Zodiac. Om Zodiac dödade Cheryl och så skrev bekännelsen. Varför skrev han inga brev eller ringde några samtal efter Lake Herman Road två år senare? Så varför tar han en paus i brevskrivandet innan mordet på Darlene Ferrin? John Quasar, då, vår privatspanare, tror inte att Zodiac dödade Sherry och Bates. Han anmärker att Zodiacs stil ganska tydligt utvecklas från Lake Herman Road och framåt och att om Zodiac mördade Sherry Joe så är Lake Herman Road ett märkligt steg bakåt i utvecklingen. Bekännelsen innehåller, innehåller avsiktliga stavfel precis som Zodiacs brev ofta gjorde. Och vi kanske ska flika in där då att eh, Sherwood Morrill godkände ju det här brevet som ett Zodiac-brev. Så en väldigt vanlig teori är att Zodiac har skrivit brevet men inte utfört mordet. Så kanske var det här sättet som Zodiac fick utlopp sina sjuka fantasier innan han själv blev mördare två år senare vid Lake Herman Road. Kanske var det oerhört tillfredsställande för Zodiac att sitta och tänka på hur Sherry Jose Bates mördare måste ha känt och tänkt när han högg henne till döds. Men det blir ännu mer komplicerat det här mordet på Sherry Joe Bates. Den 30 april 67 kommer det tre brev till tre olika platser. Ett till polisen, ett till Press Enterprise och det tredje osmakligt nog till Cherrie pappa, Joseph Bates. Alla de här tre breven är handskrivna medan bekännelsen var maskinskriven. Alla har samma text och den är väldigt kort. Det står Bates var tvungen att dö. Det blir fler. Och Det fanns en konstig kursiv symbol längst ner på pappret. Det såg ut som 32 eller ett Z. Och folk som ser ett Z här tycker förstås att ah, det är Z för Zodiac. Det fanns vissa konstiga skillnader mellan de här tre olika breven. Brevet till, eller, lappen till Josef Bates hade skrivit med både stora och små bokstäver. Men de andra lapparna skrev bara med stora bokstäver. Bates hade inte heller någon symbol, det här Z då eller 32, men det hade breven till tidningen och polisen. De här breven hade dubbel frankering, dubbelt så mycket frimärken som behövdes, precis som Zodiac-breven. Faktum är att de här tre breven, de här väldigt korta breven, är mycket mer lika Zodiacs senare brev. Sherwood Morell tyckte också att det här var legitima Zodiac-brev. Det finns ett till bevis i det här fallet. Flera månader senare på Riverside Community College så hittar man en bänk i collegebiblioteket där någon har ristat in en dikt med en blå penna. Och Den här dikten är på undersidan av bänken så för att kunna se den så måste man då vända bänken upp och ner. Och Den här bänken råkar stå upp och ner i samband med någon städning och det är därför man hittar den. Och Det här är då som alla andra brev min egen översättning. Så här kommer dikten på bänken. Trött på att leva, ovillig att dö. Skuren, ren, omröd ren. Blodet skvätter, droppar, spiller över hennes nya klänning. Nåja, den var röd ändå. Livet rinner ut i en osäker död men hon kommer inte dö den här gången. Någon kommer att hitta henne. Vänta bara till nästa gång. Ja, många vill koppla ihop det här med mordet på Cherrie Joe Bates men det känns nästan långsökt. Cherrie Jo hade ingen klämning. Cherrie eh, Jo överlevde inte, hon dog. Dikten är eh, signerad av en Rh. Och vissa tolkar det som Red Herring, det vill säga falsk ledtråd Sherwood Morrill, handstilsexperten, förvirrade Helium och säger att det här är också Zodiac! Det är rätt handstil! Man kan också konstatera trots hoten i bekännelsen och att i de här breven som kom sen så blev ingen mer mördad i Riverside. Det finns inget liknande mord som Sherwood Joe Bates mord i närheten. Nu tror ni säkert att det här var det sista fallet innan Lake Herman Road 1968, men det är det inte! För det finns ett dubbelmord 1967-06-08, 8 juni, i Alameda County. och För att komma till Alameda County åker man bara rakt österut från San Francisco. Och Det här handlar om ett par som parkerar på en enslig väg, Vallecitos Road i Alameda. Paret är Enedin, Molina och Fermin Rodriguez. Och det här är verkligen ett kärleksmöte men de är inte officiellt tillsammans. Och Under det här kärleksmötet så blir de störda av en okänd gärningsman som beordrar dem att lämna bilen. Fermin Rodriguez, det är alltså mannen i paret, han blir skjuten direkt när han lämnar bilen. Och sen beordrar gärningsmannen Molina att följa med i bilen, kör iväg henne och lämnar alltså för min Rodrigues lik och Molinas bil där. Han kör några kilometer och stannar vid ingången till Sunol Regional Park. Där släpper han antingen ut fru Molina eller så flyr hon. Men hon springer för sitt liv rakt ut i mörkret och blir skjuten av gärningsmannen i ryggen. Han träffar henne med ett skott som är omedelbart dödande och sen går han iväg i natten. För han har alltså kört dit med Fermin Rodriguez bil. En person som bor i närheten ringer polisen, Santa Rita polisen och rapporterar två pistolskott. Vid 23-tiden hittar poliserna fru Molinas lik och börjar en utredning. Och 02.30 hittar de då fru Molinas bil som står parkerad och där hittar de Fermin Rodriguez lik Rodriguez är skjuten två gånger framifrån, en gång i bröstet och en gång i axeln. Mordvapnet är en 22-kalibrig pistol, precis som vid Lake Herman Road. Polisen har inga omedelbart misstänkta. De konstaterar att inget sexuellt våld har förekommit och verkar inte vara ett rån. Ja, ett kärlekspar på en enslig väg låter som Zodiac. Men de här är äldre, det är inga ungdomar. Molina är 35 och Fermin Rodriguez är 37. Båda är av spansk härkomst. Och alla andra av Zodiacs kända offer är vita. Molina och Rodriguez var alltså inte gifta med varandra. Molina hade nyligen skilt sig. Men Rodriguez var fortfarande gift. Och de hade tydligen varit ett par i hemlighet i många år. Och massor av folk kände till det här. Så att polisens misstankar riktades givetvis direkt mot Molinas ex-make. Han blev förhörd. Men polisen kunde snabbt konstatera att det var han, inte han, som gjorde det. Och sen hade de inga motiv och inga misstänkta. Där hände alltså före Lake Herman Road men efter att breven hade slutat komma angående Cherrie Bates mord. Mordplatserna ligger väldigt nära den lilla staden Pleasanton. Och i mars 71 som jag berättade för er förut i brevavsnitten så skickade Zodiac ett brev från Pleasanton. Det brevet som var till Los Angeles Times. Några till saker kom fram i utredningen. då Både Molin och Rodriguez hade varit förföljda av en okänd man som hade parkerat utom deras hus och suttit och stirrat på dem. Det finns inga bevarade beskrivningar av mannen eller bilen. Det hade också kommit en massa underliga telefonsamtal till bådas familjer. Och I de här telefonsamtalen var det någon som andades tungt. Robert Graysmith, han som skrev boken Zodiac, han har rapporterat att han har fått massor av samtal från någon som andas tungt när han har jobbat med Zodiac. Och också Darlene Ferrins familj fick ju sådana här tunga andningssamtal natten då Darlene blev mördad. Det här fallet är inte jättekänt och bevisen från det har inte jämförts med Zodiac-brotten. Mycket av bismaterialet är idag försvunnet. Sen kommer då de fyra kanoniska zodiak De som vi pratat om i avsnitt 1, 2, 4 och 5. Och nu är vi framme vid den 21 februari 1970. Och Då händer ett mord som påminner väldigt mycket om Dominges Edwards mordet sju år tidigare och det är ungefär fem mil från platsen där Bobby och Linda mördades. Offren är John Franklin Hood som är en dekorerad Vietnamveteran från 64 pansardivisionen och en flicka vid namn Sandra Garcia som jobbade vid eh, California Department of Motor Vehicles. De är på East Beach i Santa Barbara när de på kvällen blir mördade av en gärningsman med kniv. John och Sandra var precis på väg att gifta sig och de låg där på en filt under en fullmåne och hade mysigt. När en man med en 4 kniv, alltså 10 cm lång kniv kom fram till dem och förstörde deras drömmar. De försökte kämpa emot men båda dödades. John blev huggen 11 gånger i ansiktet och ryggen. Och Sandra blev huggen mycket, mycket mer än så. Hon gick nästan inte att känna igen efter alla knivhugg hon hade fått. Det verkar inte finnas något sexuellt motiv och de blev inte heller rånade. Deras kroppar hittades nästa dag, söndagen den 22 februari med ansikt neråt på filten. Mordvapnet låg gömt under filten. Det är alltså fem månader efter Lake Bresa och det är en månad innan Kathleen Johns som vi snart ska komma till. Brevet till Melvin Belly som Zodiac hade skickat den 20 december 1969 varnade ju för att Zodiac kunde tappa kontrollen och döda offer nummer 9 och 10. Och Det är möjligt att John Hood och Sandra Garcia är just de offren. I Mitt namn är brevet som kommer 20 april 1970, det vill säga efter morden på John och Sandra. Så säger Zodiac att jag har dödat 10 personer. Och Det skulle också då kunna tyda på att det var John och Sandra som han räknar. Andra misstänkta för mordet på John och Sandra är Manson-familjen. Men det har inte kommit fram någonting i den utredningen som tyder på att någon av Mansons sektmedlemmar var ansvarig. Och då har vi kommit fram till Kathleen Johns och här finns det massa olika versioner av historien. Det finns en massa olika åsikter om hur mycket värd den här historien är. För om Kathleen Johns talar sanning och hon verkligen råkade ut för Zodiac. Då är hon det vittne som har sett Zodiac längst tid. Men det finns skäl att tro på att Kathleen inte råkade ut för Zodiac. Och faktiskt möjligtvis att hon inte råkade ut för någonting alls. Det är den 22 mars 1970. Kathleen Johns är en ung mamma som ska köra från San Bernardino i Kalifornien till sin mammas hem i Petaluma i Kalifornien. I norra Bay Area då. Hon har med sig sin 10 månader gamla bebis Jennifer. Och hon kör Highway 99, hon kör en gammal 1957 Chevy herrgårdsvagn på natten. En annan bilist stoppar hennes bil och säger till henne att hennes hjul håller på att ramla av men han kan fixa det. Och Hon tycker det var ju snällt så han försöker fixa det. Sen kör hon iväg igen. Hon har inte öppnat bildörrarna. Men det visar sig då att han har saboterat hjulen istället för att fixa dem. Så ja, Det är oklart vad som händer här. Kathleen säger vid ett tillfälle att hjulet ramlar av. Men bilen hittades utan att hjulet var av. Men det var på väg att ramla av. Mannen erbjuder att skjutsa henne till en bensinstation eller någon, någon som kan reparera hennes bil. Och Hon går med på det. Men han kör förbi bensinstationerna. Och det visar sig att han, ja, han verkar ha onda avsikter. Och här finns det också olika versioner. I några versioner så är han jättevänlig och artig hela tiden. I andra versioner säger han till henne att hon kommer att dö, att hon kommer att slänga ut hennes bebis genom fönstret. I alla fall bestämmer sig Kathleen för att hoppa ur bilen när den sakta ner av någon anledning med bebisen i famnen och springa in och gömma sig i buskaget. Och det är en lastbilschaufför som hittar Kathleen. Och han ser även den här en bil som kör iväg. Då, som hade stannat mitt i vägen. Och någon skjutsar tillbaka Kathleen till hennes bil. Fel, till polisstationen dit hon kommer då 02.30 den 23 mars. Hon har då suttit i bilen med sin kidnappare i två timmar. Och en polis vid namn Charles McNatt. tar emot Kathleens historia. Och då när Kathleen ser en massa efterlysningsaffischer ser hon då bilden på Zodiac, Från fantombilden från Paul Steins mordet. Och då tycker hon, det var ju han! Det var ju han som körde mig! Polisen McNatt. Och han skrev upp det här som en kidnappning men han tog inte ens namnen på de som släppte av Kathleen. Eh, han förhörde inte dem så han fick inte reda på var de hade hittat henne. Eh, Kathleen själv visste inte var hon hade varit för att hon kände inte igen sig och hon var dessutom hysterisk då enligt McNatt. Till slut så berättar Kathleen ett signalement. Eh, mannen ska ha varit År gammal, Ungefär 1,72 lång Har vägt runt 70 kilo mörkt brunt hår Konservativ frisyr och tjocka glasögon Och hans byxor skulle vara mörka Sådana här 70 talsbyxor som går ut Där nere, utsvängda byxor och han en mörk skidjacka Det Här låter ju väldigt långt ifrån mördaren vid Lake Beresa Och ganska långt ifrån Paul Steins mördare. Polisen hittade Kathleens bil. Den hade blivit uppbränd. Och det var några kilometer ifrån där hon hade lämnat den. Så att någon hade kört den också. Det blev en väldig uppståndelse runt det här eftersom Zodiac var inblandad. Men det tog Zodiac fyra månader att säga att det var han som var skyldig. Som sagt, i de ursprungliga polisförhören så säger inte Kathleen Johns att hon kände att hon var i fara under hela bilfärden. Men i en intervju som kommer då efter att Zodiac har skrivit sitt brev nästan halvår efteråt. Då börjar Kathleen berätta att Zodiac har sagt då du vet att du kommer att dö eller hur och så här, jag kommer att döda dig och kasta ut din bebis. Kathleen Jons gjorde historien ännu värre genom att berätta ytterligare nya versioner vid senare intervjuer. Jan Kassar hittade en massa fel i Kathleen Johns historia, några har vi redan påpekat men hon beskriver också miljön, att hon ska vara vid en vingård, den enda vingården som finns i närheten, stämmer inte alls in på hennes berättelse. Och det finns tecken som tyder på då att Kathleen ägnar sig åt försäkringsbedrägeri helt enkelt. Hon har eldat upp sin egen bil för att få ut försäkringspengarna och skyller då på Zodiac för att det ska bli mer spännande. Kapten Ron Conway från Vallejo-polisen sa när han skulle sammanfatta Zodiac-fallet flera år senare. Jag vet inte hur jag ska förklara vad som hände med Kathleen Jones men jag tror inte att det hon beskrev ens hände och jag tror verkligen inte att Zodiac gjorde det. Den 19 april 1970 så är det en man som heter Christopher Edwards som jobbar på ett skepp som är i San Francisco och han i hörnet på Bay Street och Embarcadero hamnar han i samtal med en engelsman som verkar helt besatt av mord. Den här engelsmannen kan räkna upp de 35 morden som hade hänt i San Francisco 1970. Och då förstår ni hur mycket mord det var på 70-talet. Engelsmannen sa till Christopher Edwards, det är inte säkert att gå runt här ensam med alla rån, mord, våldtäkter och alla era brott. Mannen sa att han var en brittisk ingenjör som hade bott i San Francisco i tio år och Christopher Edwards blev då nyfiken varför vet han så mycket om mord men han vägrar prata om Zodiac. Och det var ju då morden som alla pratade om. De var i och för sig inte från 1970 men ändå. Så Christopher Edwards kontaktade polisen och när han såg då efterlysningsbilden från Steinmordet så sa han det var den mannen nu vet vi att Zodiac var en brittisk ingenjör, tycker Christopher Edwards. Samma dag, alltså söndagen den 19 april 1970, på en helg så hittas liket av den berömde lampdesignern Robert Salem, 40 år gammal Stumpad och isärhuggen med halsen nästan kapad i hans fina lägenhet på Stevenson Street. Gärningsmannen har huggit och skurit en hel del i Salems kropp. Han har skurit av ett öra och det saknas. Och sen har gärningsmannen skrivit på Robert Salems vägg med Robert Salems brod, blod. Satan hjälper och sen bredvid det i ännu större blodbokstäver Zodiac. En korsfästelse symbol var inristad på Robert Salems mage och fanns även på väggen. Det fanns tecken på att gärningsmannen måste ha varit naken och det fanns massor av blodiga fotspår och kroppsspår i lägenheten. Det här fallet utreddes av Gus Coreris och John Fotinos och de konstaterar vi tror inte att det här var Zodiac som gjorde det. Utan det var en annan gärningsman som försökte skylla på Zodiac. Den 6 september 1970 försvinner Donna Läs spårlöst. Också på en helg, en lördag. Donna var 25 år gammal och jobbade som sjuksköterska på Casino Sahara i South Lake Tahoe i Kalifornien. South Lake Tahoe är en semesterort för skidåkare i Sierra Nevada bergen. Även på sommaren finns det saker att göra i South Lake Tahoe. Området är berömt bland annat för sina badstränder. Klockan 01.50 på natten till lördagen skriver Donna läs sitt sista inlägg i loggboken och lämnar sitt arbete. Trots att hennes bil återfanns parkerad i närheten av hennes lägenhet har ingen sett Donna efter det att hon lämnade kasinot. Nästa dag ringer en okänd man till både Donnas hyresvärd och hennes chef. Och han säger att Donna har råkat ut för en familjekris. Det är oerhört allvarligt. och Donna måste tyvärr resa bort några dagar. Men det fanns ingen familjekris och ingen vet vem det var som ringde och polisen har aldrig hittat några spår av Donna Lass. Det finns ingenting som binder Donna till sodjakfallet, fallet Förutom möjligtvis det faktum att hon i vanliga fall, när hon inte jobbade i South Lake Tahoe, bodde några kvarter bort från platsen där Zodiac mördade taxichauffören Paul Stein i San Francisco i avsnitt 5. Donna har även lite förbindelse med några misstänkta men där är det svårt att avgöra vad som är hönan och vad som är ägget. Zodiac verkar anspela på Donna i ett vykort som kommer till San Francisco Chronicle den 22 mars 1971. Det har jag pratat om men det är mycket otydligt och det är högst tveksamt om det är Zodiac som har skrivit just det brevet. 1999 ska en pensionerad utredare erkänt för mannen som äger ZodiacKiller.com att han, alltså utredaren, hade förfalskat det här vykortet. Det är däremot troligt att Donna Lass mördades av en annan seriemördare som jag kommer att kalla för Näktergalen och det är en seriemördare med försmak för sjuksköterskor. Dona och Näktergalen är därför ett nytt bonusavsnitt för er sponsorer på Patreon. Och Det kommer släppas när Patreon når 250 dollar. Patreon är ju sättet jag finansierar den här podden på. Där kan ni donera en summa per avsnitt om ni vill att jag ska göra fler avsnitt. Och det gör ni på Patreon.com seriemordarpodden 1972 0204 04 alltså fjärde februari, så händer det första mordet i Santa Rosa. Då dör Maureen Sterling och Yvonne Weber, två stackars 12-åriga flickor. Och det här leder in på Santa Rosa-morden. Det är liftare, det är unga flickor och lite äldre flickor som mördas i Santa Rosa. Det handlar om totalt 14 mord. Och först försöker man koppla det här till Zodiac Arthur Lee Allen är en misstänkt även i Santa Rosa fallet Men jag har valt då eftersom det här börjar bli väldigt långt att lyfta ut Santa Rosa historien och göra det till ett eget avsnitt av Seriemördarpodden. Så det kommer ett avsnitt direkt efter Zodiac här Som kommer att handla om de här 14 Santa Rosa morden. Den 7 april, det är en fredag 1972 Ungefär klockan nio på kvällen så Är Isobel Watson en 33-årig juridisk sekreterare i San Francisco. Hon går av bussen I Tamalpé Valley och börjar gå upp för Pine Hill Plötsligt kommer en vit Chevrolet åkande Och träffar henne ganska lätt Bilen stannar och föraren hoppar ut och säger så här, jag ber så jättemycket om ursäkt Jag ger dig en lift hem Föraren var Strax över 40, han var ungefär 1,72 lång och han hade tunga svarta glasögon. Nej tack tyckte fru Watson. Men föraren insisterade, jag måste få köra er hem. Nej tyckte fru Watson. Varpå mannen blev jättearg, tog fram en jätteliten kniv och började hugga henne i ryggen. Isobel skrek allt vad hon kunde för hon blev förstås jätterädd och då tändes ljusen i de närliggande husen. Och det blev väldigt ljust. Mannen blev rädd, sprang tillbaka till sin bil och körde omedelbart iväg. Folket i området ringde, för, ringde efter ambulansen och hon fick åka till sjukhuset där de lätt kunde rädda henne för hon var inte allvarligt skadad. Ken Norlov från Nappapolisen, den polisen var ansvarig för Lake Beressa utredningen. Han sa senare, jag tror att den som anföll Isobel var Sodjak. Det är mer än 50-50 att det var Zodiac. Jag har jagat den här jäveln i två och ett halvt ord och Isobels beskrivning är perfekt. Det är ju han och det var fredag kväll. Han har alltid brått sina brott på fredag- eller lördagar. Vi tänker kolla på det här noggrant och jag hoppas att det är han. För då har vi till ögonvittne som kan hjälpa oss lösa fallet. Men vi fick aldrig reda på vem det var som hade anfallit Isobel. Och fallet blev som ni vet aldrig löst. 1986 kommer ju eh, Robert Gracemys bok ut. Och då börjar ramla in nya zodiac -brev. Ett av dem ska jag ta upp här. Det kommer i april 1986. Det här är Zodiac som talar. Jag är fortfarande här och jag är idiotsäker. Jag vill att ni ska veta lite om mina senaste slavar som jag samlade ihop för ungefär två veckor sedan i Sacramento. Jag tänker ge en ledtråd till mysteriet. För de mördades med motorvägen. De blå elakingarna tog mig nästan. Högen med lik växer i både Kalifornien och på andra platser San Francisco-polisen 0, Zodiac 100+. Plus. Och Det finns ett mord som känns lite Zodiac här. Ett mord som är från den 22 april 1986. Ett par från Laos. Koi Ien-Sashau, 48 år gammal och choi Sali, 40 år gammal. Har varit och hälsat på sin son på sjukhuset och de är på väg till deras hus som ligger Dorman Road i Yuba City. Och det här är alltså i norra Kalifornien. De har 45 minuter kvar när de bestämde sig för att stanna på en rastplats. Där kommer en okänd man fram till deras bil och börjar skjuta på dem. 15 skott. Båda träffas i huvudet flera gånger. Två dagar efter det här mordet och inte särskilt långt ifrån det så är det en man som heter Jimmy Lee Rose som står parkerad på sidan av motorvägen. och Han flyttar inte på sig så att han blir uppsökt av polisen och upptäcker att han har blivit skjuten med ett stort antal skott och är död. Och det finns ju förstås massor av andra fall. Det här var bara ett urval av fall där Zodiac kan ha varit inblandad. Men jag tyckte de här fallen var värda att nämna. Om ni googlar på Zodiac Murder så kommer ni säkert hitta många fler. Och om ni gör det så vill jag att ni går till Sermörda-podden på Youtube och skriver i kommentarerna där vilka fall ni tror intressanta. Vilka kan ha varit Zodiac? Seriemördarpodden finns på Facebook och på Youtube. In och lajka och prenumerera. Jag finns på Twitter som Dan Horning. För Twitter gillar inte Ö. Jag vill tacka alla som sponsrar seriemördarpodden på patreon.com slash seriemördarpodden. Om ni gör det så funderar jag på om man skulle faktiskt ha ett litet mördaröl någonstans på någon krog i Stockholm. Så om ni vet något ställe som har passande stämning så kan ni skicka med en kommentar på Patreon. Jag sitter i en ny studio nu. Den är inte riktigt färdig än men ljudet borde låta mycket bättre än vad det gjorde tidigare. Så kommentera gärna ljudet. Musiken som ni hör i seriemördarpodden är av Trippnaha och låten heter Immune. Och om ni söker på ha så kan ni hitta den på Spotify. Tack för att ni lyssnar på Seriemördarpodden.